Hej hej! Här sitter jag med Tina Arlin. Och jag sitter här med Malena Erman. Och i sommar ska vi åka på skärgårdsturné tillsammans med Marie Nilsson Lind, Victoria Tolstoy och ett fantastiskt band. Och vi kommer att besöka 8 platser i både åländska skärgården och Storstockholms skärgård. Jajamän, Värmdö bland annat, Kastellholmen, där gör vi vår sista konsert. 26, va? Ja. Precis, 18-26 juli. Och fantastiskt mycket fin musik i år. Och fint väder. Ja. Mm-hmm. Hoppas att ni vill komma och hälsa på oss i sommar. Hej då! Hej då!